Hallå där, polerade pärlor eller raggarbilar? Ja, döm själva vad ni tycker om de här som fanns med i Grycksbo i Dalarna på den här bilträffen 1993. Jag beklagar det dåliga ljudet. Nu kör vi. Året var 58. Det var då Yankee-bilarna var som mest imponerande, med jättestora fenor med mycket krom, som på den här Cadillacen. Det är en av de bilar som flera tittare har skrivit till oss och vill veta mer om. Varsågod Christer. Ja, varsågod säger jag till tittarna. Titta sånt härligt dollargrin, för det var precis det handlade om sent 50-tal. Dollargrin, och de här bilarna gjorde ju verkligen skäl för namnet. Sen har vi dubbla strålkastare, det var första året man hade det i USA. Sen har vi också de här små, ja små, men tuttarna, de kallades på den tiden för Dagmar. Så det lär ha varit en filmstjärna som var ovanligt välväxt på överkroppen. Idag skulle man väl kanske kunna kalla dem för Dollys istället. Motor, ja det var givetvis en V8. Effekten ganska stor, 335 hästar, så det gick undan rätt bra. Men den tog förstås lite bensin då, man räknar med ungefär 1,5 liter per mil. Det här är en kul grej som är mycket speciell för just Cadillac. Ja, kan gissa vad det är. Jo, det är nämligen en så fiffig grej som en avbländningsautomatik. Möter man en bil med helljuset påslaget så sköter den här automatiken om att den bländar av till halvljus på den här bilen. Men i ärlighetens namn så blev det ingen stor grej. Ska vi titta invändigt? Ja, Cadillac har väl alltid varit att betrakta som en riktig lyxbil, även om de har haft mycket av tekniska grejer långt före många andra faktiskt. 40-talet kom man med automatlåda. Servostyrning finns redan här, 58, servobromsar likaså. Man kan också få det med luftkonditionering. Elsäten, elfönster, mycket mycket annat. Sånt som japanerna kommer med idag. Ja, det hade de redan 58. De hade dessutom någonting som så avancerat som en sensor för cabriolet. Så när det började regna fälldes cabben upp automatiskt. Sen har vi naturligtvis fenorna. Det är ju Cadillacs 50-talsgrej. Stora fenor, om de är vackra eller ej, det är väl en smaksak. Det här är i alla fall ett roligt Continental Kit som det heter. Det skulle föra tankarna till 20-talsbilarna som hade reservhjulet på utsidan. Och det här är också en liten finess. Här fyller man på bensin. Men Yankee-bilar, det är inte bara såna här välputsade pärlor. Vi var med på träffen när rishögarna samlades, där det var mycket öl, bryllkräm och 60-talsmusik. Tidig förmiddag i Grycksbo i Dalarna i somras, och det är raggarbilsträff. Drygt 100 bilar hade samlats. Original raggarbilar, nostalgiska customs och övriga raggarbilar. En raggarbilsutställning är ju inte bara bilar, det är hela raggarkulturen med alla ingredienser. För kultur är det numera. Ja, det hela började igår kväll, så det är väl än så länge lite av dagen efter kvällen före. Putsandet och granskandet har börjat, och en och annan sångare har faktiskt kommit igång. Raggarbilsträffen i Grycksbo bjöd på en salig blandning av bilar. Mest amerikanskt förstås. Många väldigt, väldigt blanka och tjusiga. Andra inte fullt så välpolerade. Och mitt i denna västdominerade bilpark, en rysk Volga. Det är ju från början, det är en rysk bil tillverkad i Ryssland. Och så har jag taksänkt den 4 tum, det är 10 cm. Och bytt motor och haft med. Den var ungefär lika hög som mig när jag började med den. Men jag totalt sänkte den 40 cm i fjädring och tak. Varför skaffar man en rysk bil om man är raggar som du är? Ja, det var väl det enda
som passade min plånbok just då. Jag bytte den åt mig mot en svets. Checker 67. 11 år som taxi i Stockholm. Fan, jag rullar en annan mil. Importerat i år. Det är första året den rullar Sverige och det är första gången jag är på sådana här träffar. Det är inte bästa avskicken, men det är i alla fall bruksskick. Det är huvudsaken. Man kan i alla fall rulla runt lite, men det är jävligt kul att komma upp på lite träffar. Har du hittat någon snygg bil här då? Ja, många snygga. Du får välja ut en. Vad tar du då för någon då? Ja, vet du, jag har fan rösta på min pappa. Ja, snacka om att vara stolt över sin farsa. Hallå där, gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.